Då ska vi se hur stort bortfallet är. Om jag tillfrågar 250 personer och 200 svarar, då är bortfallet 50 personer. Så jag skriver 250 genom minus 200, så får jag 50 stycken. Men om jag ska svara hur stort bortfallet är i procent, så ska jag titta på 50 och dela med 250. Så får jag 50 genom 250. Och det här är detsamma som 5 genom 25. Och både täljare och nämnare går att dividera med 5. Så det här blir en femtedel lika med 0,20 som är 20%. Så svar här. Bortfallet. 50 personer Vilket motsvarar 20%